I dagens video spelar jag med Yvette Hermundstad och hon är en av våra främsta programledare inom sport. Hon har synts i Vinterstudion, OS och hon har liksom alltid det här lugnet och liksom, men ändå humorn nära till hands. Och det känns så himla coolt att jag ska få liksom hänga med henne idag och jag vill lära mig allt om hur man tar sig framåt. Så Yvette berättar faktiskt om hur hon har kommit dit hon är idag och att hon alltid har känt att men jag kan det här, jag är bäst och aldrig tvivlat på sig själv. Någonting som faktiskt jag gör ibland. Omge dig med folk som lyfter dig och som är lite bättre. Ja. Så då var jag med och startade TV4-sporten och jag svarade telefoner, jag bokade resor, jag drog kablar, jag var ute på massa jobb. Och videon är i samarbete med Daily Sports som jag har jobbat med hela året, har varit med på massa events och jag är så himla tacksam för det. Och de har släppt en riktigt fin höstkollektion, så in och kika på den. Okej, då står vi här på första tid på Nacka Golfklubb tillsammans med då Yvette Hermundstad. Norska. Du är inte halvnorsk. Nej, men jag är jämte, men jämte vill vara normen. Exakt. Ja, och med dina barn är halvnorskar. Ja, en kvart själva. En kvart? Jaha, så det. Det här är din hemmaklubb. Ja, det är det. Det är nära hemma där jag bor, därför är det min hemmaklubb. Men ganska oanvänd just den här säsongen. Ja. Så hur mycket har det varit? Hur mycket har du spelat? Jag har spelat 2 9-hårsrundor och det är snart september. Så det är en stor skandal. Men 2 9-hårsrundor, det är min uppvärmning. Ja, för du har ju inte stått på ranchen. Vi har ändå... Nej, jag vet. Men det här blir kul. Jättebra. Och den här videon kommer verkligen så här fokusera... Alltså jag vill ju lära mig mycket av dig. Och liksom, alltså din resa till liksom dit du har kommit idag. Och vet du vad jag vill lära mig? Golf. Jag vill lära mig att spela golf. Exakt. För att där har jag mycket att lära. Ja, men bra. Då har vi liksom ett tydligt utbyte idag. Hål nummer 1 är en par 4 på 270 meter. Det är väldigt mycket kortare om man slår direkt mot green. Men det är första hålet, jag slår järn 7. Bara rakt ut. Jag slår också järn 7. Nick Faldo, en gammal spelare som, det är ju lite för ung kanske, men han sa någon gång för länge sedan, slår alltid ut med en järn 7. Hur bra Ja! Hur coolt är inte det? Det kan vara skröna. Men jag gör alltid som Faldo. Spelar ingen roll långt det är. Vad galet. Okej. Ja, men då, jag sätter igång då. Där ja. Det där kan man ju säga är ett perfekt utslag, Johanna. Jo. Rakt upp där sen. Mycket bra. Det går bra. Jag är inspirerad, om än lite pirrig. Mulligan på ettan, va? Ja, absolut. Den var lite spänd. Den var rak, men spänd. Jag tycker ta driver. Okay. Det är lättare att träffa med drivern än med järn 7. Järn 7 är en ganska svår klubba. Vi sjunger iväg den liksom. Jag tror det är rätt klubba. Hej kompis. Ja. Vi lägger dig borta vid mig. Vi lägger dig och mig tillsammans. Okej, vi har en start. Inte en bra start, men vi kommer. Vad händer här då? Vad händer här, ja? Stel och spänd, men jag vet att det släpper. Det var inget bra utslag, men bra position. Snyggt. Tack. Jag har slappnat av lite. Det här är ju pirrigt. Men det är alltså så även för mig, alltså som har spelat på YouTube i 3 år. Man vet aldrig hur det kommer gå. Alltså varje runda är ju unik. Och så här kan gå fast jag gillar ju pirret också. Jag gillar pirret. Nu när pirret släpper så gillar jag ännu mer. Att vara nervös och pirrig för någonting, det är ju någonting skönt. Positivt. Ja, du lär ju varit, i alla fall liksom tidigare i din karriär, lär du ju varit mycket nervös. Eller? Nej, men alltså nervös är inte ordet. Men väldigt fokuserad och då blir man ju lite spänd. 125 meter. Jag har en järn 8 och trycker på den här lite. Det känns som att det är långt dit. Oj, vad dåligt. Vänster. Kör. Du hade rätt. Du sa ju det, Johanna. Det kändes lite långt. Ja.
Okej. Verkligen ta klubba extra här. Ja, så att jag tar en sån försiktig 7 här ändå. Ja, men hoppa, studs. Du puttar därifrån. Ja. Spännande. Det känns lite så här linksgolf. Ja. Här. Det är inte svinlätt det där slaget. Nej, men i och med att det är men så mycket uppför, kort gräs. Ja, vi testar. Jobba. Nej. Jobba. Nej. Ja. Det var inte mycket, Johanna. Nej. Det var inte mycket. Det behövdes lite till. Okej. Vi försöker igen. Där har vi det. Åh! Gick det ni? Hörde vi en flaggtröja? Snyggt! Väljer inte att putta här. Tillbaka. Jättebra. Ja, men det var bra tänkt. Jag är väldigt nöjd med tanken. Ja, helt rätt. Gud vad tur att min träffade flagg. Annars hade den varit... Ja, den var ju klar skulle jag ju sagt. Ja. Men jag hann ju inte det. Känns bra att putta i puttar också. Eller hur? Bra putt! What? Sådär ja! Helt otroligt! Snyggt du vet! Bra! Tack Johanna! Alltså vi var bra på greenen. Ja, vi var väldigt bra på greenen. Ganska nöjd med mitt inspel också, alltså, jag tänkte bra. Ja men helt rätt. Men gud okej, då blev det bra trots bara... Då blev det bra, trots T och H där borta. Väldigt spänt utslag, inte bra. Okej in, bra avslutning. Ja, det är alltid kul. Bra start, nu är vi igång. Men bra vi var här med greenen. Ja. Din flaggträff. Ja, och väldigt, jag är imponerad över att du är så snabb också. Att okej, du puttar den, du rullar den tillbaka och så på den igen. Utan att tänka. Det är väldigt sällan jag tänker. Jag gör allting extremt snabbt. Jag har väldigt kort rutin. Nu har jag även fått höra att vid putten, alltså man ska inte göra en provsving på putten utan man ska bara gå liksom. Så. Det var så jag gjorde. Första insikten, exakt. Så dåligt. Nej men lugnt, kolla den kommer att rulla in där från höger. Titta. Så kommer den rulla ner. Den kunde ha rullat ner. Ja. Jag tycker inte det där var dåligt. Nej, upp, höger. Kul! Exakt. Ja, den här är ju spännande. Jag tänker att försöka gå ut så. Är du säker? Skulle du önska att jag gick här? Gud ja. Ja. Så? Ja, vinkla upp klubban, våga få, alltså... Okej, inte mesa så? Nej. Nej, I hear Idag you. ska vi bara träna. Så vinkla upp klubban ganska mycket. Och sen så träffa innan bollen i marken liksom. Jag träffade innan, det gjorde jag. Det gjorde du. Nu ligger den lite bättre. Ja. Kom igen nu. Nej! Och nu drog jag över den jättemycket. Okay. Den ligger där. Det var den bunkerupplevelsen. Ja. Men den ser ganska hård ut va? Eller? Det regnar rätt bra. Ja. Men det behöver vi inte skylla på. Det tycker jag att man kan. Nu blev ju det här slaget liksom helt okej resultatet. Även om själva slaget i sig var ganska dåligt. Men gud vad så speciella greener det varit hittills. Visst är den snygg? Alltså otroligt. Väldigt utmanande. Det är en bra putt. Kom in. Stopp. Åh jäklar. Ja. Rulla ner. Kom igen. Nu får man knappt nudda den här bollen. Nej, jag höll upp den för lite till vänster. Det är riktigt svårt. Inte lika stor succé kring green på tvåan. Man måste ju ge en boll chansen. Speciellt när den är lite uppför.
Han fick chansen. Fick han. Okej. Vilken tur att det är ett nytt hål nu. Exakt! Nu känns det som att vi ska driva. Eller? Ja, det är ett sånt hål. Ska vi ha en score? Alltså, Ja. Jag har gjort 2 boogies. Vad gjorde du här? En dubbel? ja, det gjorde jag. Ja. Ein Doppel. Yes. Jag har ju bara gått 2 9-årsrundor och senast så gjorde jag faktiskt par på det här. Så att jag har det i minnet då. Från bunkern var det då. Men jag kunde inte återupprepa det. Nej. Men nu har du lite sommarlov antar jag? Ja, det har jag. Precis, det senaste programmet jag gjorde var ju Kronprinsessans födelsedag. Ja. Den 14 juli. Just det. Sen jobbar jag med annat som inte syns. Liksom. Och vad är det? Ja, men jag jobbar med ett produktionsbolag och jobbar med programutveckling, tar fram idéer. Andra kanaler också. Svinkul. På andra kanaler? Nej, alltså vi jobbar och tar fram program till andra kanaler som jag inte programleder. Okej, ja jag är såklart. Så att det är väldigt kul att använda all kompetens eftersom jag har jobbat på alla positioner i mitt liv. Redaktörat och projektlett. Så då är det väldigt kul att använda allt det och inte bara jobba som programledare. Nej, för det kan väl vara lite påfrestande att just den pressen av att liksom... Fast nej, så känner jag inte den pressen. Jag tycker det bara är väldigt kul. Jag älskar direktsändningar. Okay. Men däremot kan man ju bli ganska trött på sig själv när man har pratat i timmar och timmar här efter här. Så det är ganska skönt. Jo tack, jag vet. Jag känner också det ibland så här. Gud vad skönt det hade varit att vara bakom kameran. Varsågod. Och bara typ kunna liksom hjälpa någon annan. Ja, istället för men att det är väldigt kul. Jag ska ha den hela tiden. Det här är hål nummer 3 då. Det är par 5. Det är en par 5. Daglig höger, det går ner för där. Ja, det här var trevligt. Det gör den. Ja. Det gör den definitivt. Mycket bra! Jag ser, jag lär. Ser och lär. Min enda tanke just nu det är att jag ska upp på toppen, vänta lite och sen vrida om. För annars ska jag vara så himla snabb med allt. Och då missar jag. Jag försöker att korta min baksving lite grann just nu. Ja. Det är väl... Oj, sa du Nacka GK? Låg, men rulla då. Det är bra tryck i den ändå. Exakt, den är på fairway. Ja, det är den. Och det är på 5. Ja, det är bra. Ja, okej, nu vänder det. Nu ska vi göra birdie på det här hålet. Vart började liksom TV-uvett? TV-uvett började när jag var 9 år och låg i trappan och tjuvkikade på Sportnytt. 21:40 var det på den tiden. När mina föräldrar trodde att jag sov så kikade jag på Sportnytt. Där satt en kvinna som heter Ann-Britt Ryd Pettersson i en vinröd kavaj. Och då tänkte jag, där ska jag vara när jag blir stor. Utan kavaj tänkte jag. Okej. Ja, där började det. Ja. Och sen, vad hände sen då? Liksom, gick du på någon teater eller? Nej. Jag bodde i Jämtland och Åre så att jag utbildade mig till fjällguide. Det är ju jätteoväntat. Det kan man utbilda sig till också. Ja, men det kan man. Ja. Det är jätteoväntat. Men sen därifrån så tog jag mig till Stockholm och började jobba i TV4s reception. TV4 Ögonmiddag kan jag hjälpa till med något. Malou von Sivers. Hur gammal var du då? 21. 21, och hur fick du det jobbet? Du bara sökte? Ja. Det var jättelitet då, TV4. Kanske bara 150 personer som jobbade där. Och jag var bekant med någon som jobbade där. Så att, då fick jag det jobbet i receptionen. Och så sen när de sa, vi ska ha studiebesök. Vem kan ta dem? Jag. Kan du något om TV? Jag svarade inte. Men av barn typ? Nej, av vuxna som kom och skulle se. Och då bestämde jag mig för att jag håller i studiebesöket. Och sen går jag in så här till kontrollrummet och så säger jag, Pelle, du är bildproducent. Berätta vad du gör. Så berättade han för dem. Fast egentligen så var det jag som antecknade för att lära mig vad alla gjorde. Okay. Och sen kom Arthur Ringart från TV-sporten och skulle starta en sportredaktion. Och då sa jag ska vara med. Och då sa han, vad ska vi med dig till? Ja, du var i repan liksom. Ni ska få se. Så då var jag med och startade TV4-sporten som allt i allo. Jag svarade telefoner, jag bokade resor. Jag sprang med glass till Peppe Eng på Stockholm Marathon och jag drog kablar. Jag var ute på massa jobb och tidkoderade. Och samtidigt så började jag plugga på Poppius journalistutbildning.
Aha, det är det alla gjort. Ja. Gått journalistik. Ja, men jag ville det för min skull. Jag hade lärt mig liksom. Jag både var projektledare och redaktör och fick göra allt. Som den sista lärlingen. Jag vet inte om det går att göra så nu. Men jag lärde mig allt och samtidigt så pluggade jag. Och när jag var klar så sa jag upp mig på TV4. Cliffhanger. Du kommer ju bara att gå över där lite vänster. Du ska bara rakt ner mot mig, va? Jag ska bara rakt ner mot dig. Ja. Den där blir jättebra. Ja, där rullar ner. Perfekt. Mycket bra. Perfekt. Bra. Men då står du upp dig på TV4. Ja, men det gjorde jag. För att du bara, jag är för bra för det här nu. De Nej, men jag kände att när jag ska inleda min journalistkarriär på riktigt, då vill jag göra det på annan mark än där jag hade börjat som receptionist. Så jag sa upp mig på fredagen och på måndagen så fick jag ett samtal ifrån lokal-tv Dalarna som frågade om jag ville bli deras reporter. Så att jag åkte upp veckan därpå, var deras reporter, gjorde nyhetsinslag, allt ifrån kriminalgrejer till miljö. Och så bakade jag sport på fritiden, bandy och hockey på tisdagar och torsdagar. Vad sa du, bakade? Bevakade. Jag bakade inte bandy. Jag bevakade. Så det gjorde jag typ ett halvår eller någonting. Då ringde de från TV3 och sa att vi ska göra ett nytt fotbollsmagasin och undrar om du vill komma och... Och så åkte jag ner och gjorde ett programledartest, fick det jobbet och jobbade med italiensk, engelsk och tysk fotboll där. Och var i England och gjorde massa reportage och sände tv-program varje fredag. Det var världens bästa skola. Den låg väldigt djupt. Ja. Då är det bara fram och kör på igen. Nej du. Bra Yvette. Jättebra. Ja, men in vänster då. Så att den ändå är tjock. Där har en väldigt fin utsikt. Den borde rulla ner, va? Ja, det gör den. Ja. Ja, men bra. Där fick jag upp den. Där. Noterar du också att jag säger bra Yvette, precis som jag gör till hästen liksom. Bra Yvette. Men det känns som att du har så jäkla mycket flyt. Eller inte flyt, så här, det är skicklighet och så vidare och så vidare. Ja, men idag hade det kanske inte sett likadant ut. Nej, jag väljer att jag var väldigt målmedveten. Ja, det är jag tror när TV4-sporten skulle starta, så de hade ingen användning för mig alls. Men jag var väldigt tydlig med att ni ska ha mig här. När jag gjorde den här castingen för TV3 så hade jag såklart en del kvar innan jag var en jättebra programledare. Men ni ska få se. Så jag var väldigt målmedveten och trott. Jag hade nog en fantastisk övertro på mig själv. Ja, och eller god tro. Övertro. Nej, god tro. God tro. Ja. Men det känns som att så här, det är inte supervanligt för oss kvinnor att bara tro att vi är bäst i rummet. Jag vet att ni kommer bli glada av att ha med mig. Det är liksom inte lika naturligt som typ för killar. Nej. När du har slagit ska jag berätta vad en anledning till är att jag är så. Ja, det är 180 meter. Den kommer gå, i och med att hela fairway lutar dit så kommer den gå ditåt. Så jag måste sitta väldigt mycket vänster. Ta min 3 high launch. Jäklar. Den träffade jag inte alls. Okej, ja. Jo, så men varför? Nej, men så här, jag har en storebrorsa, han är 5 år äldre. Okay. Han är en stor anledning till att jag alltid haft en självklara tro på att jag kan det här. För att han har trott på dig? Eller? Han har trott på mig. Han gav mig en bok som hette, det var någon hjärnforskare, jag har naturligtvis aldrig hört talas om, som hette Du kan allt du vill. Och sen var han hockeytränare för Brunflos juniorer. Han sa att min syrra kan göra 30 armhävningar lätt. Och ni kan inte det. Så fick jag visa att jag kunde. Så att jag blev nog ganska så här, drillad av honom att jag kan. Ner, det rullar. Ja, men igen. Oj. Kör. Det var ett rent slag. Ja, det var ett bra slag. Då blir man ganska lycklig, va? Ja, men ett bra slag. Och så får vi öva bunker igen. Du kan allt du vill, eller du kan allt du vill liksom. Ja. Bestäm dig. Sen är det är inte trolleri, men ändå en grundtro att... Alltså jag vet ju att jag kan
väldigt, väldigt mycket. Ja. Men jag känner ändå inte, jag har ingen flyt. Vad menar du med Så det? jag känner att jag inte får göra allt som jag faktiskt kan göra. Okej, fint läge. Nu ska vi limma. 77. Vi tar en 54. Dålig. Ner. Bra tryck i den, Johanna. Ja. Här är det ju stenhårt. Ja. Så här får man bara tänka typ som en vanlig chip. Eller hur? Ja. Ja. Helt okej. Det känns som att jag vill putta återigen där utifrån. Min nya grej faktiskt. Är det det? Ja. Hur kommer det sig? Nej men det var en inspelning i somras som jag hade. Och då var det bara många långa puttar utanför green. Ja. Och så blev jag ganska trygg i det. Varför? Och så, det är ju lättare att få till en putt än en chip. Om det är liksom halvdant läge. Det är mer safe på något sätt. Ja, exakt. Vi ligger ju väldigt gulligt i exakt samma linje. Exakt. Ja. Kommer in. Ja. Jäklar. Ja. Snyggt! Bra, jag vet. Ja. Jättebra. bra. Ja, vi kämpar på här då. Ja, men det gör vi. Ett så här okej utslag, harv emellan där, Ja. hyfsade chip in och en bra putt. Så summerar jag mitt Ja. tredje år. Och jag två dåliga utslag. slag. Bra utslag, 2 dåliga däremellan. 283 meter i det här hålet. Så slå en liten, Lägger i jeepen där till höger. ja jag tänker, ja eller slå typ en 6 rakt fram. Ja. Vill jag slå. Så ja. Ja, den var bra. Skönt. Är det en 7an? Nej, en 6. En 6. Alltså det är nästan så att jag måste få slå om en till här. Självklart. Där Där ja. har vi det. Ja, men bra. Jättebra. Ja, precis. Så. Ja, då kör vi Där på har den. vi den. Bra utslag, ju vet. Det går bra. Nej men det som jag känner nu så här, du har ju jobbat, alltså då tagit dig fram inom en liksom mansdominerad bransch. Jag har ju precis liksom trätt in här i en mansdominerad bransch. Som ingen annan verkar ha lyckats hantera tidigare. Eller så här, Svenska Golfförbundet pratar om att så här, ja, men de vill få fler tjejer att börja spela golf men de är för dåliga på det. Liksom. De lyckas inte. Så inte ens liksom, Svenska Golfförbundet har en tydlig plan. Men jag känner så här, men jag vet ju planen. Varför litar ingen annan på mig? Eller så här, Har du presenterat den då? ja. Ja, gud ja, hela tiden. Eller så här, det är det enda jag gör på alla mina kanaler. Liksom. Att så här, nu har vi haft 8 events den här sommaren och haft över 200 tjejer som liksom har, där hälften kanske är helt nya till golf, hälften är liksom inbitna men kanske inte spelat så mycket men nu kommer vilja spela mer. Så jag har ju lösningen på problemet. Men det är så jäkla svårt att nå fram för att hela golfvärlden är så liksom insyltad på hur det var förut. Och just att den är dominerad av då män. Så det är ett förändringsarbete du gör. Ja, herregud. Och så var det ju med kvinnor inom sportvärlden, inom sporten tidigare också. Och det här är förändringsarbete som tar tid. Och du är den som plogar liksom längst fram, som hemma jämt när vi skottar snö. Det är du som plogar det här. Så jag fattar att det är frustrerande. Men om du funderar tillbaka bara hur mycket du har gjort. Du är ivrig, men du har gjort så här mycket. Så du är på gång. Så man får bara vänta på att jobba ännu hårdare. Eller? Ja, kontakta fler. Prata med fler. Ja. Göra mer. Göra mer.
göra rätt liksom. Ja, men du pratade förut om att du sa att jag har inte riktigt flyt. Men flyt tror jag du skapar genom att kontakta. Jag har alltid varit väldigt proaktiv. En gång så ville jag så gärna programleda VM i friidrott. Det var 2009. Jag fick inte det. En annan person fick det. Jag var jättebesviken. Nu gick jag in till chefen och sa, om VM i friidrott hade varit nästa år, vad ska jag ha förbättrat för att bli uttagen? Och så fick jag 2 grejer. Okej, då ägnar jag hela det här året till att öva på de grejerna. Och nästa år var det OS och då gjorde jag OS. Coolare ju. Ja men så tydligt. Så det är liksom flyt, nej, utan tydligt. Det vill jag och lyssna till dem som vet hur du ska ta dig dit. Och var besviken om man inte får. Men okej, vad krävs då för att jag ska... Okej, här ligger jag. 180 meter. Ja, och då tänker jag att det får bli en jättegullig bara. Och som du sa till mig, använd den där höften. Ja. Den ska roteras. Ja. Inte så hög, men höften var med. Höften var med. Jättebra. 130. Lim it up. Vi tar en järnsjua. Så ja, rakt över. Jättebra. Kör. Ja, okej. Men den är du nöjd med? Ja. Bra höft. Ett väldigt speciellt läge. Det här är ett väldigt speciellt läge. Men du har ju rätt skruv. Du har ju vänsterskruv i slagen. Så det här är ju perfekt. Så att den kan gå runt den där gulliga trädet. Ja. Men nu måste jag verkligen använda min höft. Den ligger lite djupt. Ja. Jättebra. Det fick inte vänsterskruven, men det är ju väldigt kul att jobba inom någonting där det finns så mycket att göra. Och där så här, alla skriker liksom efter hjälp. Det är bara liksom att det sista, att jag ska kunna få jobba med det här och inte gå back på liksom det jag gör. För så här, jag pratar med olika män på de här välgörenhetsgolfarna och de har sagt, jag fattar inte din affärsidé. Jag förstår inte hur du tjänar pengar. Och jag bara, jag vet typ inte heller. Men om du inte heller vet, varför tar du inte hjälp då av någon som verkligen kan? Exakt, ja, men det är hela höstens arbete. Att ta mer hjälp. Det tycker jag är en poäng i allt. Att alltid jobba med dem som kan något annat. Jag är jättebra på det jag gör. Men de andra kring mig vill jag ska vara de bästa på sina sätt. Så att jag lär mig av dem hela tiden. Jag har jobbat jättemånga år som programledare. Men den största kicken är att alltså, som i somras, kronprinsessans födelsedag. Den som är bildproducent är den bästa och den redaktören är bästa. De kan saker mer än vad jag kan. Så då kan vi ha jättespännande diskussioner och så blir det bästa. Ta hjälp av dem som lyfter dig. Det är det första. Omge dig med folk som lyfter dig och som är lite bättre. Ja, på det är de saker som du inte är bäst på ännu. Exakt. Den här är väldigt viktig för mig för att få lite feeling här nu. Ja. Fint. Upp. Ja, det är mig. Lite kort. Okej. Då kan man antingen tänka så här, den här ska gå i. Eller ska man tänka att den här ska hamna nära. Jag är ganska bra på att spela den att den ska hamna nära. Hur tänker du nära? Tänker du en cirkel runt då? Ja, exakt. Ja. Jag hade ju såklart velat sätta den. Men jag sätter aldrig såna puttar. Bra putt. Stopp. Aha. Jag tänkte mer att den skulle gå i. Den ska i. Offensiv. Helt rätt. Då får man se det som att du får öva på putta. Ja. Du hade ju bara en putt på ettan liksom. Så, hål nummer 5. En par 5 igen på 431 meter. Jag tänker bara över bunken och sen fejda in den. Då tänker du helt rätt, för då är du rakt in på grejen. Här har du ju dagens utslag. Ja. Kör. Mycket bra, Johanna. Tack. Jag kan också vara värd dagens bästa utslag. En fin träff, studsa på sten. Ja, väldigt mycket studs. Och studsar in. Ja. Den är okej. Den är okej. Bra. Ja. Jag hade det i provsvingen. Men där ligger det fint. Men det var bra höft. Ja. Jag ska slå mot bunkern.
Jag slår en järnsjua bara rakt mot den. Det känns alldeles för smalt att hålla på och försöka ta mig längre fram än det. Ja, bra. perfekt. Jag jobbar ganska mycket ruff idag. Men det var ju en smal bana, sa han. Men Kort men smal. Nu slår jag den bara rakt ut där. Och nu är du på fairway. Ja. Det var precis vad du ville. Men sådär, man får vara sådär mesig. Det trodde inte jag förut. Då ska man försöka. Men bättre bara att slå ut den där så ligger den bra. Exakt. Då har du 157. Så är det ett vatten där framme, eller? Nej. Nej, det är det bara rakt på. Det är väldigt långt vänster. Nej, jag tror inte du... Nej. Jo, det är vatten bakom green. Ja. Så, det har du rätt i. Den där rullar fram. Ja, men varför? Det är att du kommer alltså lite för mycket typ på istället för liksom mer svepandes längs marken. Och då gör att det blir där! liksom, ja. Att du slår liksom för mycket ner på bollen. Kör! Så kort! Lite kort, inte så kort va? Ja. Fint! Ja, jag bara in. Ja, men det där är ändå... Det är bra. Exakt. Det är bra. Snyggt! Jättebra! Det där är en bra litet essay. Verkligen. Okej, en långis. Det är perfekt längd på den, Johanna. Ja. Nej! Bra putt! Ja, igen. De är klara. De är klara. Ja. Puss, sa de. Perfekt, perfekt. Nu tar du en... Nya. Tar en nya. Mm. Kom in. Det är långt. Den kunde ha rullat ner där. Ja. Alltså i vanliga fall skulle jag ha tagit en 9 här. Men Ja. eftersom mina utslag inte har varit så sköna så kanske jag måste ta en 7. Ja. Höften. Ja. Fint. Jobba! Men den är... Jo, Aj. den studsar in lite grann. Men så du har varit programledare i hur många år nu? 252. Nej. Jag började jobba på TV4 1993. 2000 var jag färdigutbildad och hade lärt mig massa på TV4. 2000 började jag jobba på TV3. Och 2002, då kom det där samtalet som jag hade väntat på sedan jag var 9 år. Då ringde de faktiskt från TV-sporten och sa: hej, vi har sett dig i ett fotbollsmagasin. Vill du komma hit och sommarjobba? Då kan du ana hur många sekunders betänketid jag behövde. Det var ju 0,0. Men det jag inte hade sagt till dem är att jag aldrig hade sänt direktsändning. Men de Nej. frågade inte heller. Nej. Så jag berättade inte det. Nej. Så att jag kom dit på sommaren. Och vi hade spelat in program på TV3. Så att jag kom dit på sommaren och sände Morgonsportnytt. Jag tänkte ingen frågade så jag sa inget. Så jag körde. Var du liksom alltså ganska tidig då med att liksom vara en kvinna? Nej, det som... fanns fler. Nej, det fanns fler. Ja. Det fanns 2 tjejer till som sände Morgonsporten. Ja. Minst. Så att, nej, det är jag inte. Men jag var väl den mest oerfarna. Oerfarna, exakt. Men om man inte berättar något, man behöver inte berätta allt. De frågade inte om jag hade, until you make de frågade inte om jag hade sänt direktsändningar. Det var ingen som märkte det kanske. Nej. Så då gjorde jag Morgonsporten och sen när sommaren var klar så sa de: det här gick ju väldigt bra. Vill du börja jobba hos oss? Och då sa jag: tack, det var en kul förfrågan. Men just nu så har jag ett barn i magen. Så att jag återkommer när det är aktuellt. Perfekt ju. Gör det. Och sen återkommer jag. Nu är det aktuellt. Nu är barnet ute ur mig. Nu är barnet ute ur mig. Så nu är det aktuellt. Så då började jag jobba igen. Men var det så att du pluggade massa sport då? Under den här tiden, under den sommaren som du hoppade in? Nej, fast så här, när man sänder sport Då har man och inte sånt. hänga Jo, men nej, du måste vara helt stört intresserad för annars är det inget kul. Nej, exakt. Jag följde allt ändå och Ja. var på matcher och så. Så att, men sen kom jag tillbaka och då fick jag göra Sportnytt och Sportspeglar och börja göra mästerskap och sådär. Så att, Så Lilla Sportspegeln vill jag ha med. Lilla Finns det Sportspegeln. kvar eller? Nej, inte på det sättet. Nej. Men man vill vara med i Lilla Det Sportspegeln. känns helt otroligt. Jag fick aldrig det så jag fick bli programledare istället.
Har du märkt att jag har en Peggy Örat-störning? Som en cigg. Snyggt! Den där är så bra. Den där är så Fick bra. en liten felstuds där, men den är så jättefint. bra. Den är bra. Närspelet är med. Ja, verkligen. Ja, det är mer långa spelet ofta som man brukar tappa när man inte spelar så mycket. Exakt. Närspelet är ändå samma. Ja. Tjena! Hej! Nej. Har du en pegg på dig? Ja, du har ju det. Ja. Jag behöver ta mitt nedslagsmärke här. Speciellt framför honom. Tjena! Hej! Här är den. Stopp! Åh jäklar! Trodde inte att det skulle bli så där lång. Ja, det är bra. Ja, den är bra. Den är bra. Okej, nu är det bara upp. Jaha, den är bra. Den är bra. Det hade jag velat ha. Hur ofta behöver du liksom lära dig manus? Alltså för helt liksom utantill. Om vi säger med Vinterstudion till exempel, där jag sänder allt mellan 4 eller 10 timmar under Vasaloppet. Så uttrycker manus känns som. Nej, men inte manus. Jag är alltid, oavsett hur många år jag har jobbat, jag är extremt påläst. Jag gör samma ritualer, jobbar lika hårt inför varje här och det gör hela teamet. Även om vi har sänt Vinterstudion, jag har gjort det i 16 säsonger. Så det är förberedelser hela tiden. Ja, det har du sagt hela tiden. Nej men det händer ju när det händer. Det går inte att, utan det enda du kan vara det är att vara totalt påläst. Älska att du inte vet. Jag älskar att jag inte vet vad som händer. Ja, verkligen. Alltså älskar direktsändning. Och det som händer, det händer. Så. Men sen finns jag ju en massa andra program. Morgonstudion till exempel. Då har vi ju research och manus med frågor. Alltid beredda att ställa andra frågor också. Eller om vi säger något som kronprinsessans födelsedag. Då finns det ju manus. Men då är jag Rainman. Jag memorerar manus. Jag har aldrig programledarkort. Utan jag bara memorerar. Okej. Och sen kanske jag inte säger exakt. Slå din våra drives här. Men, eller hur memorerar du på liksom bästa sätt? Jag skriver det och skriver det med ord som är mina ord. Aha. Så du får så här, okej, det här är det du ska prata om. Ja, ibland har jag ju hjälp att skriva manus. Men sen så skriver jag om det till mina ord. Och jag vet vart jag ska. Som nu till exempel vet du att du ska till det hålet. Exakt. Halleluja! Ja, Kul. det där är kul. Nu glömmer vi det här och så tar jag en järnsjua eller en 6 och slår ut det. Annars kan det bli jättedålig stämning i den här bollen. Det vill vi inte. Men det är det som är också svårt, just att nu när man spelar golf samtidigt som man liksom ska göra en video och vara en trevlig person mot kameran men också den man spelar med. Det är ganska intressant. Fast jag skulle vilja påstå att det borde vara enklare för mig. Men det är inte det. Plötsligt så vet jag inte riktigt vad jag gör. Nej. Men då gör vi så här istället. Oj, oj, oj. Helt perfekt. Det där är helt perfekt. Ja, det blir inte värre faktiskt. Där, bra. Då vet vi det. Att idag kör vi järn. Men jag tror så här, man ska inte börja dribbla, gör så, utan... Nej. Det kan vi på ranchen. Det kan man göra på ranchen. Nej, men det du sa om att så här, du gillar direktsändning där allt kan hända. Alltså, jag älskar också att bara slänga sig in i saker. Jag vill helst inte förbereda mig. Jag vill bara så nu ska du testa på att jobba på Visby golfklubb här en hel dag. Så nice. Ja, fast det jag sa innan också är att jag är ju extremt förberedd i grunden. Just det. Men ändå. För jag tror att nyckeln till en bra direktsändning och att kunna hantera vad som än händer, det är att grunden är så väl förberedd. Sen kan vad som helst hända. Men är det så att du minns allt du läser och så? Ja, Det är ju en ganska bra. det är en bra egenskap. Ja. Speciellt när det är sport och mycket siffror och statistik. Men du minns och... allt? Nej, så. Jag vet att du tycker min baksving är lite kort, men nu fortsätter vi det. Ja. Wow! Ah, Jättefint!
Ja, det där är bra. Det där är bra. På min boll är det också. Och jag hade inte peggat utan en fröjer i örat. Pegga upp på fairway. Ja, men det där är bra. Bättre och Ja, jättefint träff. sköna, bra slag. Ner. Bra. Nej. Fast den Jobba. blir bra. Ja, jobba. Jättebra. Ja. Jag tror att du behöver nyare bollar. Och nya peggar snart om du tappar dem där i den här takten. Nej, jag duffade den. Ja. Det där var en tråkig duff på ett sånt här bra... Den är bättre. Ja, men det där är en bra putt. Så. Verkligen. Bra. Bra. Så, nu gumman. Det där är bra. Ett par i alla fall. Det är bra. Alltså Nacka är väldigt mysig. Alltså känns bara som så här trygg bana. Ja, den är snäll, den är varm. Ja, Varm. exakt. Man blir liksom inte straffad, man blir inte livrädd över någonting utan det är bara så här mys. Vad kan du bli livrädd över annars då när du spelar? Alltså det finns många, alltså Ullna, livrädd för är Ullna. livrädd på ett par 3 år i vatten eller? Vad blir du livrädd på? Nej alltså Ullna Ja. är ju så himla läskig. Det finns bara hinder och vatten och bunkrar Ja. överallt. Det handlar bara om att vara lite säker i sitt spel och nu känner jag mig lite säker. Ja. Ja, Du jag kan ska ju bara med slå, fördel... jag ska bara slå en 23 grader. Där, ja. Ja, helt. Där siktade faktiskt. Snabb höft, väldigt nice. Snabb höft. Men det är dagens... Lärdom. Och det är en sån ny lärdom också. Ja. Eller dagens påminnelse kanske. Oj, oj, oj. Fin träff. Tappar den lite höger då? Den är okej. Ja, det är okej. Jag är med. Vad skulle du säga förutom att du har fotografiskt minne och så? Vad är liksom din, vad kännetecknar du dig som programledare? Det jag får höra från publiken, för det är det som är det intressanta. Då många känner sig trygga, lugna, guidade. Ja. Sen är jag ganska glad. Jag är glad. Och även om det är allvarsamma ämnen så kan man göra det med energi och inte glädje om det är väldigt allvarsamt. Och så sen just direktsändning. Jag älskar det så mycket. Det är min bästa, mitt bästa tillstånd. Påläst, närvarande, jag är lugn och glad. Lugn och glad. Ja. Jag får massor av energi av att sända. Har du någon liksom kollega i branschen som så här är lite up and coming som du tror på? Oj, vilken bra fråga. Om jag ska ge ett namn så har jag inget som jag bara kan säga. För det finns jättemånga jätteduktiga programledare. Och har alla gått liksom journalistikutbildningen? För att Absolut inte. Nej. Det är ju inte, det beror på vad man ska jobba med. Ja. Om du ska jobba med allmän journalistik, ja men då vill du ha en journalistutbildning bakom dig. Och jag har jobbat både som allmän reporter och sportreporter. Jag tror inte alla har gått journalistutbildning. Nej. Vad hade du? Jag vill jobba med TV. Det är därför jag har mitt egna TV-program här. Men vad hade du kunnat se mig i? Nej men inom vad som helst. Du är väldigt bra på att ställa frågor. Du är nyfiken, du är intresserad, du är påläst. Så här, jag brukar säga att ämnet är olika. Jag har gjort allt ifrån mitt i naturen. Jag vet inte om man intervjuar en älg, men om det är en älg eller om det är en snorig skidåkare eller om det eller en snorig golfare eller en kung eller en politiker, en statsminister. Det spelar ingen roll för mig. Nej. Det är inte så att jag har en genre, utan mitt yrke är ju detsamma. Jag är programledare och jag ställer frågor och jag guidar. Ja. Och sen kan det vara vad som helst. Älgar, kungar, idrottsstjärnor. Ja. Så därför säger jag till dig att jag tänker att du har precis samma skills. Okej, då ska vi bara ta oss fram. Få mitt första tv-gig. Någonstans. Jag har ju haft en Nyhetsmorgon. Det var inte så långt, det var 6 minuter. Du var Ut på där. fältet. Ja, alltså det var så kul. Ja. Så nu ska vi bara få Men in då, nästa. du säger att det går långsamt fram, men det här är ju bara för några veckor sedan. Så att det händer ju saker hela tiden. Ja, och nu är du här. Och nu är jag här och nu skapar vi en programidé.
Precis. Men först ska jag slå fram. Över stenen. Hej, hej Micke. Varför programledaren kunde haft med Ami och dina hundar då? Ja. Hundliv. Det här är ju golfen va? Nej, men vet du vad det där är? Det där är nonchalans. Det där är något som jag aldrig skulle göra i en direktsändning. Nej. Aldrig vara så nonchalant inför en programpunkt. Nu är det här en boll som ska slås. Då får man göra jobbet, du vet. Där ja! Jättebra. Ja, men det är det där. Det här säger min man till mig att när jag inte bryr mig riktigt, då kan det gå åt skogen. Men så fort jag koncentrerar mig och gör mina rutiner, ja men då går det ju. Då är du på LPGA-touren liksom. Ja. Ja, den ligger rätt djupt så att, titta på den här bollen framförallt också. Ja. Du är ute på fairway. Och det här är då ditt utslag. Ja. Så duktigt. Tack. Vi har då 100 meter. Jag tar en pitch. Nej, kom in. Ja, jag tror att den är lugn. Okej, nu är det här väldigt viktigt för mig. Att jag... Alltså det kommer ju rulla ner mot hålet tycker jag att det ser ut som. Ja. Men jag lär ändå ta ett P då va? Risken är att den blir lite lång, men jag tar det lite chill här. Ja. Tur att den inte lät i din baksving i alla fall. Den här saken som lät. Och nu ska jag säga bra längd. Ja, Men det vill du inte höra. nej, där. Men där var så här, ja, lite fel sikte. Men annars ett bra längd. slag. Jaha, jag misstänkte att det var någon liten slut. Ja. Ja, men där är Bra okej. längd. Du kommer kunna putta upp Ja, den jag där. tänker också att det är dags Det är att din putta nya. nu. Ja. Vi flyttade från Gamla stan, så det var en ganska stor Har kontrast. du bott i Gamla stan? Ja, 9 år innan dess. Var det 9 år i Gamla stan? Ja. Jag gick i Gamla stan häromdagen och bara, Vem vilka bor är det där? som bor i Gamla stan? Ja, det är inte jag nu. Men Nej, det var. varför bodde du i Gamla stan? Därför att min kille som jag träffade, han hade en lägenhet där. Ja. Så då köpte vi en ny lägenhet tillsammans. Det var jättekul. Spännande. Men jag kommer från Åre. Fjäll, inget. Det var en spännande kontrast. Ja. Vad sägs om att hålla upp den lite mer? Ja, lite grann. Fast den var inte så tydlig att det skulle bli så där. Okej, ja, alltså om det hade varit en green här så hade det inte varit så snett. Det där är ju jättebra! Den där är ju bra, Johanna. Ja, jättenöjd. Men de senaste rundorna har jag haft så många sådana och ingen har gått i liksom. Ja, det är bra. Då kliver vi in på sista hålet. Ja, sista håret. Och snart är mat då. Äntligen. Men så här, du brukar inte äta här. Nej, men jag spelar ofta, eller de 2 gånger jag har spelat i sommar så spelar jag vid 6-7 snåret. Oj! Sen drar jag hem och äter frukost på min brygga. Kör! Jag spelar jag sådär hela dagen, så här, precis i greenkanten. Ja. Men det är helt okej om man bara vill ha par liksom. Ja. Jag skulle ju egentligen slå ut med en 7 och Ja. slå ut med en 6. Ja. Bara för att det är kul. Självklart. Snyggt! Ah. Ja. Bra. Jättebra. Bra sista utslag. Bra, en bit från flaggan, men bra. Ja. Jodå. Jag tänkte vi skulle avsluta som vi började. Verkligen! Nu är Peggen på er. Nu. Underbart ju. Så roligt. Bra.
Nu ska vi avslutar på lunchen. Ja, ses där. Det här var alltså din 3:e runda för säsongen. 36 år. Hur känns det? Är du liksom mer taggad på golfen nu eller? Men jag är alltid taggad på golf. Jaså? Ja. Jag är det. Jag är framförallt besatt... men jag missar ju inte en golftävling på tvn. Jag är besatt. Men det är så? Ja. Och du ser, jag är nära till golfbanan. Jättenära. Men jag har inte spelat så mycket av olika anledningar. Nu blev det så den här sommaren. Då får man vara lite schysst bara. Närspelet sitter, bra inspel där. Där satt det ut liksom, och nästa vecka ska jag till Italien och spela. En vecka ska jag spela. Men jag menar, du hade ju alltid bollen i spel. Ja. Och det är ju faktiskt det viktigaste. Så jag tycker ändå så här, för att ha tränat ingenting, spelat extremt lite, så spelar jag faktiskt väldigt, väldigt bra. Ja, tack. Så grymt jobbat. Tack. Jag hade också en väldigt fin guide i dig. Ja, jag vet inte om jag hjälpte till så mycket. Jag fick ju mer liksom tips av dig. Det känns som att så här, lite att jag får låta det ta lite tid. Och att så här, lite ödet som jag pratade om också i slutet. Att jag är precis där jag ska vara. Det som händer nu, det ska hända. Och bara liksom gör rätt saker, ta möten med folk. Jobba med folk som är bättre på allt än dig. Liksom, så kommer jag alltid kunna utvecklas. Precis, och omge dig med människor som lyfter dig. Som vill att du ska dit. Men du är ju redan där. Den här sommaren, om du blickar tillbaka sen, så det har hänt massor av saker. Du är med här, du är med där. Du träffar människor och får tips. Du har allt. Jag är helt säker på att Johanna om 5 år kommer jag vara glad att ännu en gång få gästa ditt program eller det du gör. Ja, jag kan, jag vill, jag ska. Jag tror också det. Du gör redan? Ja, du gör nu. Nej men precis, alltså man vet ju bara inte vad det kommer bli. Men det behöver man kanske inte heller veta. Väldigt få människor som vet vad. Men du vet att du gör rätt saker just nu. För det gör du. Men nu ska du också börja samla ihop vad det är för exakt du ska göra. Skriva ner vad du ska göra. Ta kontakt med människor som kan hjälpa dig att få ihop den här. Hitta rätt personer att visa det för. Och om ett år sitter vi här. Då bjuder jag in mig själv till den här. Och då har jag spelat fler än 2 runder. 9 hårsrunder. Då sitter vi här och kollar tillbaka. Ja, det här blev det. Här är det nu. Så kul. Tack snälla för att du var med på min kanal. Tack så att jag fick lära mig ett och annat. Och superinspirerande. Och bara så här utav din liksom hela, alltså din självsäkerhet och så här, nej men jag har vetat sedan jag var 9 år att jag skulle jobba med tv och liksom sporten. Så kul att få se dig nu framåt på fler liksom Vinterstudion. Ja, eller? Men det är Vinterstudion OS och sen är det som jag gillar att göra olika saker. Sporten är en del och sen så jobbar jag en del med nöje och en del med nyheter. Och det är jättespännande grejer på gång. Okej. Men det kan jag berätta om nu. Men det är det. Det är det. Så att känn energi. Allt. Jag känner det. Ska du yoga med mig på bryggan varje morgon så kommer det bli så bra. Jäklar. Kanske ska åka hem till bryggan nu. Ja, verkligen. Bad. Ja, underbart. Men supertack. Jag hoppas i alla fall att ni tyckte om den här videon. Gå in och följ Yvette på Instagram. Titta på SVT. Så ses vi i nästa video. Hej då!